my life, Moriah. Oh, wow. Jag hör. Jag ser honom inte. Vad är den här? Jag dör. Jag dör. Nej, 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 nej. Jag dör inte. Jag dör inte. Hitta. Det var the ultimate disrespect, Martin. Där. Det är för tidigt. Du skulle inte ha någon av det. Jag dansar som en underledande manöver. Men du är så snäll som ger mig vapen när du säger det. Kni, snar, snabbi. Snabbi, eine kleine krokodil. Kleine, kleine. Schlidlidu. Åh nej. De är där borta, Fredrik. Ja, vad låg den är. Han är på vänsterkanten, Fredrik. Jag har inga ammo! Jag behöver ammo, Fredrik. Det är liksom en liten arena. Då kan man sitta till en fotboll så här. Ja, kolla på fotboll. Styrk, styrk. Hallå. Stoppa mig då. Vad fan är det här för snubbe? Vad fan kommer de på? Vad fan kan det vara? Alla dog ju. Vad fan hände? En till. De var inte loot överallt. Det är döda. Det är fyra personer där. Vänta. Jag tog han. Men är det lip? Det är två pers kvar förutom det. Åh, legendary. Fan vad nice. Skaren är nice. Skaren är fett nice. Det är jag mot två och det är de två som stod och bajsade på vår bas. Åh. Använd Rocket Launcher bara. De är bra. Det är ett bra ställe. Var det bra? Jag vet inte. De är där. Det där vår bas? Nej, den är där borta. Vad händer? Jag är fast i skåpläget. Jag tror på dig. Oh! Ja! Jag tog båda två i ett skåp! Ja!